Berätta lite om dig själv och din låt för Skansats norska lyssnare. Ska jag berätta om min låt för dem? Och, min låt kom till så under väldigt press faktiskt. Det var jag och Sandra Bjudman och Stefan Arn som hade en vecka på oss att göra en låt till Melodifestivalen. Mm. Och jag kom då på när jag hade sett den graffiti-målning vid tunnelbanan. Okay. Där det stod Only the dead fish follow the stream. Mm. Och jag tyckte det var så coolt. Jag tyckte det var så coolt. Och jag kände så, wow, det här skulle jag vilja göra en låt om. Mm. Och om dig själv, för de norska som kanske inte känner dig lika väl som alla svenska? Nej, jag vet inte om det är så många i Norge som känner till mig. Nej. Men att jag bor i Sverige. Ja. Jag bor i Sverige, så det är ganska nära Norge. Ja. Jag har alltid varit förvånad att inte jag har spelat i Norge. Mm. Det har blivit så. Vill jag meddela tyvärr. Har du spelat i Norge i det hela tatt? Jag har spelat i Oslo. Okej. Också har sett att vara mer av någon mer ställe. Men som sagt var det inte mycket varit där. Mm. När jag var spelade i Oslo till exempel, så frågade alla norrmän som var där, jag trodde det var norrmän, jag frågade, förstår ni om jag pratar svenska? Och det visade sig att de som var där var svenskar som hade åkt från Sverige till Norge till Oslo för att lyssna på mig. Okej. Så att det var lite onödigt att jag började liksom gruva mig för språket. Ja. Har du någon norsk favoritmusik? Är det någon norsk artist som du likar? Ja, det finns mycket bra musik i Norge. Det finns en norsk bluesgitarrist som jag kommer på namnet, men som är väldigt bra. Mm. Det finns också mycket bra norsk folkmusik. Vad heter den stora sångerskan från Norge? Folkmusiker. Tone Hulbeckmo? Sissel Kyrkjebø? Nej, inte Sissel, utan det är... hjälp mig. Vi behöver runda lite här. Jag kommer inte på namnet tyvärr. Men det finns mycket bra musik där. Och jag har hört mycket, väldigt, mycket gott om Norge och det norska musikklimatet där. Men då önskar jag lycka till. Tack så hemskt mycket. Tack. Det går bra. Ha det gott. Tack.